Välkommen till höstterminen 2017. Välkommen till Högskolan Kristianstad och välkommen till It's Learning. Inför höstterminen så har It's Learning uppdaterats med en rad nyheter som jag ska berätta lite kort om. Mer information hittar du på våra resurssidor. Först ut och kanske största nyheten kom redan i början av sommaren. Appen för It's Learning har fått en rejäl uppdatering och funkar mycket bättre än förut. Om du använder It's Learning i mobilen så rekommenderar vi varmt att du installerar appen. Nu i höst har det kommit en ny version av verktyget för inlämningsuppgifter. Det nya verktyget har i stort sett samma funktioner, men det ser lite annorlunda ut. En nyhet i inlämningsuppgifter är att både student och lärare nu kan diskutera en granskad uppgift. En bra funktion om det är något i uppgiften som är oklart. På så vis kan kommunikationen kring en uppgift hållas tillsammans med själva uppgiften. Eftersom många lärare har arbetat med material för höstens kurser redan i början av sommaren kan det bli så att en del kurser har inlämningsuppgifter av både den gamla och den nya typen. Det känns kanske lite förvirrande. Vi hoppas att det inte ska vara något stort problem. Ännu en nyhet är att det nu finns ett bättre stöd för att arbeta i Office-filer direkt på skärmen. För dig som lärare innebär det bland annat att du kan kommentera i studenters inlämnade arbeten på ett enkelt sätt utan att behöva ladda hem arbetet. Och för dig som är student innebär det till exempel att så länge din inlämnade uppgift inte är granskad eller sista inlämningsdag inte har passerat, så kan du enkelt redigera ifall du upptäcker någonting du vill ändra på. Om era lärare har gett er en mapp för grupparbete kan ni också skriva ett gemensamt dokument online. Slutligen en nyhet som enbart berör lärare, även om du som student förhoppningsvis får glädje av den. Äntligen går det enkelt att lägga till bilder på anslagstavlan. Det går också att tidsbestämma anslag, så som man kunde i den gamla versionen av anslagstavlan. Ja, som sagt. Välkommen till en ny termin. Nu kör vi!